Trots en perfekt yta och leenden i sociala medier mår den yngre generationen allt sämre. I SVT:s nya serie Mitt perfekta liv visar fyra av Sveriges största YouTube-stjärnor att det också finns en annan sida där de, precis som andra, kämpar med sina liv och problem. Sabina Desiree, 25, Joakim Kvist, 33, Felicia Bergström, 24, och Jimmy Star, 28, filmar sin vardag och träffar regelbundet psykoterapeuten Paul Perris i gruppsamtal. Felicia Bergström har 280 000 prenumeranter på YouTube och är också känd från reality-serien Farmen VIP, 2018. Hon har aldrig tidigare pratat med en psykolog, och tanken på att blotta sitt innersta gjorde henne skräckslagen. Det var jätteläskigt, jag var väldigt rädd inför de första mötena. Jag kan vara öppen och ärlig, men det finns saker jag aldrig pratat med någon om tidigare, säger hon. Kändes som jag skulle dö. Mitt under filmandet drabbades Felicia Bergström av en panikångestattack, något YouTubern haft återkommande under flera års tid. Det triggades igång av prestationsångest. Under en panikångestattack får jag svårt att andas, hyperventilerar och det känns som att jag ska dö. YouTube-stjärnan valde att inte bryta inspelningen utan fortsatte att filma genom hela attacken. Det kändes jättedumt att sitta och prata med en kamera just då. Samtidigt är det viktigt för mig att göra det. Sociala medier är väldigt finpolerat. Jag sitter i en position att jag kan öppna upp och visa för ungdomar att det finns baksidor av allt. Man är inte ensam. Jag försöker ta hål på den perfekta bubblan. Felicia Bergström menar att inspelningen haft stor betydelse för hennes utveckling och hur hon mår idag. Att spela in det här programmet, tillsammans med att jag träffat min nya vän Matilda, har vänt på allt. Jag ser på livet med helt andra ögon idag. Det hjälper mig otroligt mycket, säger hon. Jimmy tar om tuffa året. Jimmy Star, 28, har 85 000 prenumeranter på YouTube. Han har lång erfarenhet av att hantera psykisk ohälsa, men har inte tidigare varit så öppen kring det. Det jag gör i sociala medier skiljer sig ganska mycket. Det känns nervöst, jag har aldrig pratat om det så här. Någon har frågat varför jag har ärr på mina armar. Då har jag lätt att svara snabbt. Jag har aldrig svarat detaljerat på vad som hände och varför, vilket jag gör i programmet, säger han och fortsätter. Jag har gått hos psykolog till och från sedan jag var 13 år.
Jag är van vid det sättet att prata. Men det är annorlunda att sitta med flera personer till i rummet, med lampor och kameror. Men jag släppte det ganska fort. Jimmy Starr beskriver 2018 som ett turbulent år. Parallellt med inspelningarna gjorde han en diagnosutredning. Det har varit en berg- och dalbana, säger han. Trots att inspelningarna har varit en utmaning tycker Jimmy Starr att det är viktigt att prata om att man kan må dåligt under perioder av sitt liv. Man ser folk i sociala medier som köper det där fina plagget eller dyra lägenheter. Det skapas en press på att själv nå dit och man ser inte hur mycket en person har jobbat för att komma dit, säger han. Mitt perfekta liv har premiär på söndag 13 januari i SVT 1 KL 22.00 och SVT Play.